Hej, välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Jag ska bara berätta att min allra första video på YouTube kom ut 2015. Ja, det var länge sedan nu. Ja, men jag fattar inte att det har gått så snabbt. Alltså min första video kom ut 2015, helt otroligt. Fast bara några sekunder, men det var min första video ändå. Ja. Och sen blev det bara fler och mer video och så har jag fått ännu mer prenumeranter och ja. Och nu har jag blivit en bra YouTuber. Ja, på min kanal. Ja, så är det. Och så har jag fått några... så har mina kompisar börjat följa mig. Ja. Simon och Elin. Ja, så är det. Och Albin och... ja. Och Mohammed. Ja, det är kul. Ja, så är det. Men ja... tack för att ni har kollat, glömt att prenumerera eftersom vi snart nästa video. Hejdå! Hejdå!